stanna här? Nej. Nej, är det ganska lugnt? Ja. Får man bara, hej Anna! Hej! Vad kul att se dig! Är det bra? Ja, ja bra. Ja. Ja, vi får väl se hur lugnt det är. Vi åker i alla fall härifrån när vi brukar spåra ut. Stod i hallen där på knäna. Gav henne satsen, gjorde grisen, fick en vit fläck. Rakt med vid ögat, tugget, vilket är ju skitfett. Så om du haffas av en brud som heter Anna, hälsa i från Ken och säg att livet är detsamma. Du fuck den svenska lagen och alla ni poliser. Sluta trakassera, börja jaga pedofiler.